det är klart det är tryggare det. Men fortsatt är det så pass jämnt att det är många möjligheter ända. Astrid går först och främst för en pallplats idag. Han lät långt bak I sammandrag igår. Det var ju nog den här jenta så. Kan hon överraska en gång? Jag syns också att vi är överraskat lite. Hon är ju mest sent för att vara god på flaten I skjuting. Nu har klart sig I klassisk med ett par tuffa motbacker. Så Justyna Kowalczyk fokuserat på att ge gas nok en gång. Har chansen till att ta en solid ledelse I sammandraget nu, hvis hun slår Marit idag. Marit kom inte helt gott I gang I sin semifinale, men tog över kommandon efter vart. Och så Ida Ingemarsdotter. Väldigt väldigt stark sprinter som också har blivit brukbar på distans I klassiskt de sista par säsongerna. Ja, plejer att stå löpande bra. Det gör också Kowalczyk självklart. Kowalczyk vill troligt pröva att köra ifrån de andra upp mot det högsta punkten. Vi tror att Marit kan ligga någon sekunder bak på toppen och likväl klara det här. Han har lopp I ryggen nu då så gäller att bita sig fast. Ja, god svingteknik av Marit och gode ski sørger för att hon har kontakt igen. Kowalczyks största möjlighet ligger I nästa 10 sekunder nu få avstånd ner. Och köra steinhardt nu. Angriper med allt hon har Marit byter tänder samman men det blir meter för vart enaste tak här. Ja, det är hopplöst. Det är ett råkör som Marit Bjørgen rätt och slett inte klarar Nej, nu är han stiv och blir stressad. Ja, glipper, men 2-3 sekunder. Är det fortsatt innanför? Ja, jeg synes det blir en 3-4 meter for mye nå. Ja, nå blir det väldigt seigt for Bjørgen på de siste 50 meterne av den motbakken. Kowalczyk imponerer. Hun får en kjempeluke. Hun skal ta seg ned her, selvfølgelig Kowalczyk også. Suser inn her, hvis Marit blir nummer 2 og Kowalczyk vinner, så det 22 sekunder som skiller I sammendraget. Kowalczyk har jo fått en kanonstart på Tour de Ski her, var jo litt nedlagsdømt på forhånd, men har overvist I 3 renn på rad nå. Ja, fortsetter bare formutviklingen. Ja, snur seg ikke engang. Det ikke nødvendig, bare går til streken. Det blir en trippel av Justyna Kowalczyk I starten av årets Tour de Ski, vinner sin tredje etappe på rad og setter Marit Bjørgen på plassen, men vi får to norske på ballen. Marit med solid innsats og Astrid slår tilbake med en tredje plass, akkurat som I fjor. Det var herlig å se. Det som en seier det der for Astrid. En... Nu kan bli skummel I årets Tour de Ski, Justyna Kowalczyk. Du har ikke tredje plass, Astrid. Takk. Nå må du fortelle om finalen. Jeg hadde et dårlig start, men jeg synes jeg går ja, relativt fornuftig for å komme I en bra posisjon. Så det går så fort I bakken at jeg var allerede på et skudd I første, og så tar jeg meg sammen I siste. Så viser jeg at jeg kan stake igjen på overlovet. Hva betyr dette for deg? Ja, det en kjempeoppreisning etter I går. Jeg hadde ganske dårlig ski, og I dag jeg utrolig bra. Så det viser at ting snur fort, og ja, det det toren handler om, og aldri viser. Men Kowalczyk, da du snakket litt om det her selv, det var voldsomt til makten ja, og bakken der. Skikkelig trøkk I bakken da, men hun løper med på skien hun går, så det motoren som tar henne så fort opp. Så jeg tror det mulig å slå henne, men det var sterk I dag. Tredjeplassen for deg I dag I forhold til det som skjer videre, hva sier du om det? Jeg tror jeg ødela mye med sammenlagten I går egentlig. Men man vet jo aldri, jeg får ta etter denne gangen, men gleder meg mest til en dusj, egentlig. Det fortjener du. Takk skal du ha.